Ibuprofen mjuka kapslar, en annan sorts tablett med flytande innehåll. Ja, du hörde rätt. Mot huvudvärk och ledvärk eller feber och tandvärk. Flytande ibuprofen. Ibuprofen mjuka kapslar. Det där var bidrag nummer 75 i jakten på nya Ipren-låten. Gör en låt du också och vinn upp till 50 000 kronor på ipren.se. Ett läkemedel från McNeil Sweden AB.